Nåd och frid. Då är vi framme vid del 5 i min serie där jag läser högt ur Roland Janssons bok Kungariket och kungen. Och idag, som jag sa i slutet på förra videon, så är rubriken där jag börjar med att kung Jesus träder fram. Men kung Jesus, han hade ju en vägröjare som beredde vägen för honom. Och han hette Johannes döparen. Och vi börjar där. När Johannes döparen framträdde i vildmarken vid Jordan i kejsar Tiberius 15:e regeringsår, så påbörjades ett nytt kapitel i mänsklighetens historia. För första gången på drygt 4 sekler kunde Guds folk höra en verklig profet. Ja, Johannes var mer än så, och det insåg folket också. Därför kom de från alla håll till honom där han höll till i vildmarken. De kom för att lyssna på Guds budskap genom honom och för att låta döpa sig till syndernas förlåtelse. Denne kamelhårsklädde unge levit var inte bara klädd som profeten Elia, utan han vandrade också i, citat, Elias ande och kraft för att vända fädernas hjärta till barnen och omvända det olydiga till ett rättfärdigt sinnelag och så skaffa åt Herren ett folk som var berett. Citat ifrån Lukas 1:17. I Matteus 3:1-2 berättar man: vid den tiden trädde Johannes döparen fram och predikade i Judéns öken och sade: ursäkta, omvänd er, ty himmelriket är nära. Låt oss gå lite djupare in i dessa verser, skriver Roland. Här finns nämligen 3 centrala ord som det är så lätt för oss att tolka i enlighet med religiösiskan. Gör vi det, så kan vi missa delar av vad som står. Ordet himmelriket har vi sysslat med så pass länge nu att de religiösa slöjorna som det ordet varit insvept i har börjat att skingras. Låt oss därför börja med ordet predika. Säger man ordet predika så får vi automatiskt bilden av vad som försiggår på gudstjänster eller frikyrkomöten. Vi tänker oss en utläggning baserad på en eller flera bibelverser utförd av en präst, pastor eller kringresande predikant. Problemet är att det inte alls handlar om något sådant. Det grekiska ordet som är översatt med predikan är kyrysso. Kyrysso betyder alltså som en herold, kyrix, ropa ut ett budskap från sin uppdragsgivare, normalt sett landets eller stadens härskare. En kyrygma, predikan, handlar inte om ett uppbyggligt budskap i 3 eller flera punkter, utan det är ett tillkännagivande inför allmänheten av ett beslut eller faktum som folket ska få kännedom om för att de ska inrätta sina liv efter det. Här framträdde nu Johannes döparen i vildmarken och tillkännagav Guds beslut om vad som var på gång. Omvänd er, sa han. Och här har vi ytterligare ett centralt begrepp, nämligen omvändelse. Det grekiska ordet för omvändelse i detta sammanhang, och oftast i hela Nya testamentet, är metanoia. Metanoia betyder sinnesändring, att ändra sitt tänkesätt. Johannes kallelse till ett förändrat tänkesätt hängde ihop med deklarationen att himlens kungarike var nära. Johannes visste att hans uppgift var att bereda vägen för kungens ankomst. När en kung kommer till ett land eller en stad så låter man inte allt vara som vanligt. Nej, man förbereder besöket på alla möjliga sätt. Man städar omgivningarna, man målar husfasader, man dekorerar vackert och klär upp sig. Johannes kallelse var ju
att skaffa åt Herren ett väl förberett folk. Han hade sin arbetsbeskrivning i de sista två kapitlen i Malakis bok. Det näst sista kapitlet inleds med följande ord. Och då läser jag ur Malaki 3:1. Se, jag ska sända min budbärare och han ska bereda vägen för mig. Och den herre som ni söker ska plötsligt komma till sitt tempel, förbundets ängel, och det betyder då budbärare, som ni längtar efter. Johannes visste hur viktigt det var att folket verkligen var förberett, för han visste hur profetian fortsatte. Och då läser jag Malaki 3:1-3. Se, han kommer, säger Herren Sebaot, men vem kan uthärda den dag han kommer? Och vem kan bestå när han uppenbarar sig? Ty han är som en guldsmeds eld, som en tvättares såpa. Likt en guldsmed ska han sätta sig ner och rena silvret. Johannes visste att den kommande kungens ankomst skulle innebära en dom för de som inte stod i rätt position till Herren Sebaot, arméernas herre. Därför behövde folket vara renat från synd och uppror. Den metod som hans uppdragsgivare, Gud själv, hade gett honom för att rena folket var att kräva förändring av det ljumma liv man levde och sedan på människors bekännelse av synderna rena dem genom att doppa ner dem i Jordans vatten. Detta var nödvändigt för att undvika den kommande vredesdomen som det pratas om i Matteus 3:7. För om inte fäderna och barnen vände om i sina hjärtan så hade Gud lovat att slå landet med tillspillogivning i Malaki 4:6. Och att himmelriket var nära, det innebar för Johannes att domen var nära och rening nödvändig. Därför var hans budskap om den kommande kungen rakt på sak, utan konstigheter. Jag ska läsa Matteus 3:10-12 för er. Redan är yxan satt till roten på träden. Varje träd som inte bär god frukt blir nerhugget och kastat i elden. Jag döper er i vatten till omvändelse, men den som kommer efter mig är starkare än jag. Jag är inte ens värd att ta av honom hans sandaler. Han ska döpa er i helig ande och i eld. Han har sin kastskovel i handen och han ska rensa sin tröskplats och samla sitt vete i logen. Men agnarna ska han bränna upp i en eld som aldrig släcks. Matteus 3:10-12. Och här introduceras för första gången på allvar kontrasten mot evangeliet och dess löfte om att ärva Guds kungarike och det eviga livet. Alternativet, det är den eviga elden, total tillspillogivning. Det finns bara två möjliga destinationer för varje människa. Gensvarar man inte på evangeliet och bär god frukt, finns det bara en kvar, nämligen den eviga elden. Det som Gud Fadern framförallt hade uppenbarat för Johannes var att den som han förberedde vägen för skulle döpa i helig ande. Att detta betonades så av den som skulle introducera Jesus för folket visar vad som var huvuduppgiften för honom. Det var tid för den helige ande att återta sin boning i människor för första gången sedan Adam och Evas dagar i Edens lustgård. Kungen blir smord. Hela Judén och alla i Jerusalems invånare kom till Johannes och bekände sina synder och blev döpta av honom i Jordan. Men det kom också människor från Galileen. En dag kom snickaren Jeshua från Nasaret till Johannes vid Jordan för att döpas av honom. Vi känner honom
under den grekiska namnformen Jesus. Johannes vittnade om vad som hände. Jag såg anden komma ner som en duva från himlen och bli kvar över honom. Jag kände honom inte, men han som sände mig att döpa i vatten sa det till mig. Den som du ser anden komma ner och bli kvar över, han är den som döper i helig ande. Och jag har sett det, och jag har vittnat att han är Guds son. Johannes 1:32-34. Johannes måste också i sin vittnesbörd ha tillagt att han hörde en röst från himlen säga: denne är min son, den älskade. I honom har jag min glädje. Det finns nämligen nedskrivet i alla de tre övriga evangelierna. Detta Gudfaderns uttalande är mycket viktigt, för det lär vara ett uttryck som användes i den judiska kulturen när en far presenterar sin son inför stadens äldste. Denna presentation av sonen innebar att fadern offentligt gav sin son fullmakt att agera och sköta affärer i sitt namn. Därför innebär detta uttalande från Gud fadern att han från och med denna stund gav Jesus, sin son, fullmakt att agera fullt ut i hans namn och utnyttja alla hans himmelska resurser. Vilken dag det måste ha varit för Jesus. På morgonen var han fortfarande snickaren Jesus från Nazaret, den helt okände tronarvingen till Davids tron. När han vände hem var han en förvandlad människa. Den helige ande hade kommit över honom. Han hade blivit den första av ett nytt människosläkte, den nya skapelsen. Han hade blivit smort till konung med den helige andes kraft och fått fullmakt att agera i Herren Sebaots namn. Liksom alla andra människor så kunde Jesus frestas, och liksom alla andra människor måste Jesus testas för det skulle visa sig om han bestod provet. Därför fördes Jesus av anden ut i öknen för att frestas av djävulen, som det står i Matteus 4:1. Djävulen kände till vem Jesus var, så därför var frestelserna anpassade därefter. Efter att ha frestat honom med mat och berömmelse så avslutar han med att visa Jesu alla riken i världen och deras härlighet. Han sa det till honom: allt detta vill jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Matteus 4:9. Vad svarade då Jesus? Jo, Jesus svarade: gå bort, Satan. Ty det står skrivet: Herren din Gud ska du tillbe, och endast honom ska du tjäna. Vers 10. Lägg märke till att Jesus frestades med makten över alla riken i världen, inte med att få stor framgång i den religiösa världen. Lägg också märke till att han inte frestades med att få tempel uppkallat efter sitt namn, där han själv kunde bli tillbedd. Jesus visste att hans slutuppgift skulle vara att lägga alla riken under sig, och han visste nog också att det skulle kosta ett oerhört pris att genomföra detta. Satan erbjöd honom den lätta vägen, som han alltid gör, men Jesus stod emot den trots att han var utmattad av hunger. Vi bör lägga på minnet hur han besegrade Satans frestelser. Han gjorde det genom att citera skriften. Där står skrivet. Och så bör vi också göra. Kungens första medarbetare. Johannes döparen hade lärjungar som följde honom och lärde sig av honom. Och Johannes pekade ut Jesus, Guds lamm, för två av dem. Den ene var Andreas och den andra var med all säkerhet Johannes, Zebedaios son. Andreas och Johannes lämnade då Johannes döparen och började följa Jesus. Andreas fick sedan tag på sin bror Simon Petrus och sade till honom att de hade funnit Messias, Guds utvalde kung.
Nästa dag kallade Jesus Filippus och han i sin tur hämtade Natanael som blev så imponerad över kunskapens ord som Jesus gav honom. Att han utbrast, Rabbi, du är Guds son, du är Israels konung. Johannes 1:49. Av denna lilla sammanfattning om de första lärjungarna så ser vi att de drogs till Jesus. Den som drog dem var naturligtvis den helige ande. Vi ser också att de följde honom för att han var den kung de hade väntat på. Den som Johannes döparen hade förberett dem på genom sin proklamation att himmelriket var nära. Och nu inleder kungen sitt uppdrag. När Jesus sedan väl började sin offentliga tjänst så inledde han den genom att förkunna: tiden är fullbordad och Guds kungarike är nära. Omvänd er och tro evangelium. Markus 1:15. Även Jesus krävde sinnesändring eftersom Guds kungarike var nära. Den rätta tiden, den tid som var fullbordad, var en anspelning på det ordet Daniel hade fått om de 70-årsveckorna. Då Messias nu framträdde hade det gått precis 483 år, alltså 69 veckor, inom citationstecken, sedan Esra hade återvänt till Jerusalem med kunglig fullmakt att upprätthålla lagen. Nu inleddes den 70:e och sista sjuårsperioden. Den sista chansen för Daniels och Jesu folk. Det var nu 3,5 år kvar innan Messias skulle stadfästa förbundet med de många och i realiteten avskaffa slakt- och matoffren genom sin offerdöd på korset. Det som profetian i Daniel också sade, nämligen att Messias skulle dödas, var dock helt dolt för alla de som lyssnar till honom, liksom det än idag för judendomens utövare är dolt. Jesus var den mest kallelsemedvetna människa som någonsin har levat. Han fokuserar helt och hållet på sin uppgift och sitt uppdrag att förkunna evangeliet om Guds kungarike. Lukas 4:43. Allt han gjorde och lärde ut hade med kungariket att göra. Han lärde sina lärjungar att be att Guds kungarike skulle komma och att Guds vilja skulle ske på jorden så som i himlen. Man kan uttrycka det så att det som är i himlen skulle komma till jorden. Detta demonstrerar han hela tiden. Han botade sjuka, kastade ut onda andar, väckte upp döda, multiplicerade mat och rådde över vindar och vågor. Allt detta demonstrerade himmelrikets närvaro. I himlen finns det inga sjukdomar, inga demoner, ingen död, ingen brist och så vidare. Det verkliga jubelåret utropas. I Nasarets synagoga läste kung Jesus upp sin kungliga programförklaring ur Jesajas bokrulle. Herrens ande är över mig, ty han har smort mig till att predika glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig för att ropa ut frihet för de fångna och syn för de blinda, för att ge dem betryckta frihet och predika ett nådens år från Herren. Lukas 4:18-19. Och dessa ord avskydde fienden, och demonerna försökte få männen i synagogan att störta honom ut för bergets brant. Men de kunde inte klara av det. Det sista uttrycket i programförklaringen, predika ett nådens år från Herren, är nyckeln om man vill förstå det hela. Detta syftar på Guds lag om jubelåret som vi finner i tredje Moseboks 25 kapitel. Och då ska jag läsa vers 8-10 för er.
Du ska räkna 7 årssabbater, det vill säga 7 gånger 7 år, så att tiden för de 7 årssabbaterna blir 49. Då ska du i 7:e månaden på 10:e dagen i månaden låta hornet ljuda med en kraftig ton. På försoningsdagen ska ni låta hornet ljuda över hela ert land. Ni ska helga det 50:e året och utropa frihet i landet för alla dess invånare. Det ska vara ett jubelår för er. Var och en av er ska då återvända till sin arvedel och var och en av er ska återvända till sin släkt. 3 Mosebok 25:8-10. Så jubelåret innebar att allt som man under 49 år hade förlorat av sitt arv, till exempel att man hade varit tvungen av ekonomiska skäl att sälja sin jord, allt det skulle man få tillbaka. Det innebär också att om man på grund av fattigdom hade varit tvungen att sälja sig till någon annan för att vara hans tjänare, så skulle man på det 50:e året återvända som en fri man till sin arvedel och sin egen släkt. Jubelåret i Mose lag var en bild på något större, nämligen det jubelår som Jesus kom för att ropa ut, alltså predika. Jesus kom för att ropa ut ett jubelår för hela mänskligheten. Han kom för att ge människorna tillbaka sin ursprungliga arvedel, det som gick förlorat i Eden. Och han kom för att befria dem från slaveriet under Satan. Kunglig träning. Ordets lärjungar har vi hört och används ofta att vi kanske missar en del av dess betydelse. Lärjungar, det betyder elever, eller kanske ännu bättre, lärlingar. Dagens elever kan ju lära sig en massa saker utan att omsätta dem praktiskt. En lärling tränas upp för att praktiskt kunna använda kunskapen. Så var det också med lärjungarna på Jesu tid. När vi nu går in lite på hur Jesus tränade sina lärjungar, så är det bra att samtidigt ha i minnet vad den så kallade missionsbefallningen i Matteus 28 kapitel går ut på. Den går ju inte ut på att så många som möjligt ska bli vad vi i frikyrkokretsar kallar frälsta. Nej, den är betydligt mer utmanande, för befallningen är att göra lärjungar av alla folk, eller mer korrekt översatt, att lärlinggöra alla folk. På Jesu tid fanns det ett flertal rabbiner, alltså lärare, som hade lärjungar runt sig. Och de lärjungar som Jesus hade runt sig kan därför kallas Jesu lärjungar. Men Jesus gav dem också ett annat namn, himmelrikets lärjungar. Och det kan vi läsa om i Matteus 13:52. Det var kungarikets lärlingar, och de skulle tränas i vad himlens kungarike var och hur det skulle fungera i det. På engelska så använder man den rimmande frasen training for reigning, så att träna för att regera. Och det är en bra beskrivning. Lärjungarna tränades att regera i enlighet med hur Guds kungarike fungerar. Jesus var mästaren som genom sitt eget exempel demonstrerade hur man lever och råder i Guds kungarike. Hans lärlingar tränades upp för att kunna göra samma saker som han själv gjorde, som vi kan läsa om i Johannes 14:12. Som Jesus själv betonade, när någon har blivit fullärd blir han som sin lärare. Lukas 6:40. Och Jesus undervisade och tränade sina lärlingar på flera områden, men allt handlade om att saker skulle ske på jorden som de gör i himlen. Med andra ord, att ersätta världssystemet, Satans metod för att permanenta det stora upproret, med Guds kungarikes överlägsna makt och styre.
Några av de viktigaste ämnena i den här kungliga träningen var himmelrikets kommunikation, himmelrikets resursöverföring, himmelrikets lojalitetskrav, himmelrikets militära strategi och himmelrikets kultur. Vi börjar med himmelrikets kommunikation. Det är viktigt att känna till hur himmelrikets kommunikation fungerar, eftersom Jesus och lärlingarna befann sig på jorden, ett territorium som var skilt från hemlandet, himlen. Man behövde ha möjlighet till kommunikation med hemlandets regering, tronen i himlen. Och denna kommunikation skedde genom bön. Jesus lärde sina lärlingar att be i det fördolda, för där är kommunikationsförhållandena bäst. Där finns nämligen inte frestelsen att be för att imponera på andra. Jesus lovade också att kommunikationen med himlen skulle bli ännu bättre när han skulle lämna dem. Då skulle nämligen den helige ande komma och det skulle innebära en revolutionerande uppdatering av deras mottagarutrustning. Nästa, himlens resursöverföring. Hur överföringen av resurser från himlen till jorden fungerade var också absolut nödvändigt att känna till. Jesus lärde dem att det bara fanns en transportväg och det var trons väg. För att fungera som en kungarikets representant på jorden behövdes resurser från den osynliga världen. Och det är tron som för in dem i den för oss synliga världen. Jesus lärde sina lärjungar, allt är möjligt för den som tror, Markus 9:23. Och han tränade dem att själv använda denna tro. Detta krävde att de tänkte på himmels vis och inte på jordiskt vis. För Jesus var denna tro den naturligaste i världen. Och han kunde bli både häpen och arg över sina lärjungars brist på tro. Som till exempel när de hade misslyckats med att befria en ung man när han var uppe på förklaringsberget. Och Jesus utbrast, du fördärvade släkte som inte vill tro. Hur länge ska jag vara hos er? Hur länge ska jag stå ut med er? För honom till mig. Matteus 17:17. Och Jesus letar hela tiden efter tro. Den tro som överför himlens resurser, som är givna av nåd till jorden. Nästa, himmelrikets lojalitetskrav. Jesus slog gång på gång fast för sina lärjungar att hans kungarike kräver absolut lojalitet. Lojaliteten mot honom är första prioritet, långt framme framför lojaliteten mot hustru, barn och andra familjemedlemmar. Och det kan vi läsa i Lukas 14:26 och Matteus 10:37. Han uppmanar dem att beräkna kostnaden innan de följde honom. Och i Lukas 9:62 kan vi läsa, ingen som ser sig om sedan han har satt handen till plogen passar för Guds rike. Han blev också ibland frustrerad på den bristande lojaliteten och åtlydnaden av hans befallningar. Och det kan vi läsa om i Lukas 6, 46-49. Varför kallar ni mig herre, herre, när ni inte gör vad jag säger? Den som kommer till mig och lyssnar till mina ord och handlar efter dem liknar en man som byggde ett hus och grävde djupt och lade grunden på klippan. Men den som lyssnar och inte handlar liknar en man som byggde sitt hus på marken utan att lägga någon grund. Och Jesu krav på absolut lojalitet visar bland annat på att han mycket väl kände till hur lätt fienden, Satan, kunde göra anhängare till förrädare. Till och med lojaliteten hos en av hans 12 utvalda, Jesu Iskariot, gick att köpa för en rätt summa pengar.
Nästa, himmelrikets militära strategi. Jesus visste att han ledde en invasion från himlen in på fiendeterritorium. Hela jorden har alltid tillhört Gud, som vi kan läsa om i Saltaren 24:1. Och då speciellt löfteslandet. Men hela jorden var ockuperad av fienden och infogad i hans system, världen, kosmos. Det betydde att varje dag var en strid på slagfältet. Som vi nämnt tidigare så handlar det stora osynliga kriget om människorna och deras lojalitet. Jesus följde en noggrann strategi i kriget som han demonstrerade för sina lärjungar. Och han skickade ut först de 12 och sedan 70 andra för att praktisera. Förkunna på er väg att himmelriket är nära. Bota sjuka, väck upp döda, gör spetälska rena och driv ut demoner. Ge som gåva det ni har fått som gåva. I varje stad eller by ni kommer till ska ni ta reda på vem som är värdig där och stanna hos honom tills ni ska gå vidare. Stig in i huset med en fridshälsning, och om huset är värdigt ska det få den frid ni önskar det. Men om det inte är värdigt ska den friden vända tillbaka till er. Om man inte tar emot er eller lyssnar till era ord, så lämna det huset eller den staden och skaka bort dess damm från era fötter. Matteus 10, 7-8 och 11-14. Strategin innebar alltså att först proklamera evangeliet om Guds kungarike. Inget fysiskt vapen har den enorma kraft som evangeliet har. Fysiska vapen kan döda människor, men den kan inte få dem att på djupet byta lojalitet. Sedan var nästa steg att visa att himmelriket är nära genom att himlens resurser manifesteras på jorden i den synliga världen genom helande, liv och befrielse. När människor blev befriade och botade vann Guds kungarike mark och dess inflytande ökade. Men om inte platsen eller familjen var värdig Guds kungarike, så skulle man inte slösa kraft på att fortsätta operation befrielse där. Utan man måste istället finna en annan plats med bättre potential. Och som vi nämnde tidigare, skriver Roland, så byggde romarrikets maktställning ytterst på legionerna, de överlägsna arméavdelningarna. Även Guds kungarike bygger på dess militära kraft. Jesus kunde, när han så behövde, begära hjälp från mer än 12 legioner änglar från himlens härskara. Och det kan vi läsa om i Matteus 26:53. Observera då att människan inte är fotsoldat i himlens och jordens härskara, utan är satt bland befälen. Vi ser att de 70 kom tillbaka, glada över att till och med de onda andarna löd dem. Så bekräftade Jesus att de hade fått en befälsposition i himlens och jordens härskara. Vi kan läsa om detta i Lukas 10:19. Ja, jag har gett er makt att trampa på ormar och skorpioner och att stå emot fiendens hela styrka, och ingenting ska skada er. Just denna makt över de onda andarna pekade Jesus ut som huvudbeviset på kungarikets närvaro. Han sa det: om det är med Guds ande jag driver ut de onda andarna, då har Guds kungarike kommit till er. Matteus 12:28. Och när en människa befrias från demonernas makt, så förlorar fienden ett av sina territorier. Och Guds styre, hans kungarike, brer ut sig. Varje ny människa som evangeliets kraft befriar
blir ytterligare ett brohuvud för den himmelska invasionen av denna fallna värld. Nästa, himmelrikets kultur. Himmelrikets kultur går alltid stick i stäv mot denna världens kultur. Därför betonade Jesus betydelsen av ändrat tänkande, alltså omvändelse, för sina lärjungar. Den mest kända av dessa undervisningspass brukar vi kalla för bergspredikan, och den återfinns i Matteus evangelium kapitel 5-7. Allt som Jesus undervisade om och som sedan skulle vidareföras till andra folk när de lärlinggjordes handlade om Guds kungarike. I Guds kungarike förlåter man sina ovänner, man ber för sina fiender, man ger hellre än får och man delar på det man har istället för att samla på hög. Man prioriterar att göra Guds vilja framför skaffandet av brödföda. Man bekymrar sig inte för morgondagen, man talar inte illa om andra. Och den som är störst är den som betjänar det andra. Jesus poängterade tydligt för sina lärjungar att de inte längre skulle leva som världen. Därför att de var ju inte längre av världen. Liknelserna. Som vi inledde denna bok med att slå fast så hade lärjungarna fått del av Guds kungarikes hemligheter. Medan det som var utanför fick dig liknelser för att de inte skulle förstå. Men lärjungarna skulle förstå. Och det de inte förstod fick de förklarat. Liknelserna handlade uteslutande om olika aspekter av kungariket. Många av dem var till för att hjälpa lärjungarna och oss att förstå att kungariket både är nu och i framtiden. På engelska talar man om kingdom now, alltså kungariket nu, och kingdom come, kungariket som kommer. I de engelsktalande länderna tillhör de kristna oftast en av inriktningarna och tycker att de andra har helt fel. Kingdom now-folket anser att det rike som Jesus talar om är nu och att vi helst ska ta över världen. Kingdom come-folket anser att vi egentligen inte kan göra speciellt mycket nu, utan det väsentliga är att helga sig och vänta tills Jesus kommer tillbaka. Och denna polarisering är olycklig eftersom både den nutida och den framtida dimensionen behövs om vi ska ha en rätt förståelse för kungariket. Har vi inte det så kommer vi att förvränga budskapet och tillämpa det fel, skriver Roland. Jesus visste att hans lärjungar förväntade sig att kungariket skulle upprättas i stort sett omedelbart. Därför berättade han liknelser som visade att det skulle börja i det lilla och växa till. Markus 4:30-32. Vad ska vi likna Guds kungarike vid? Eller vilken liknelse ska vi använda för att beskriva det? Det är som ett senapskorn. När man sår är det minsta av alla frön på jorden. Men när det har blivit sått växer det upp och blir större än alla köksväxter och får så stora grenar att himlens fåglar kan bygga bo i dess skugga. Sen har vi Lukas 13:20-21. Vad ska jag likna Guds kungarike vid? Det är likt en surdeg som en kvinna tar och blandar in 3 mått vetemjöl tills allt sammans blir syrat. Jesus slog också fast för sina lärjungar i sina liknelser att det skulle komma en redovisningens dag, då den dag då kungariket till slut upprättas. Den mest tydliga och lättolkade liknelsen om punden i Lukas 19:12-27. I denna liknelse berättar han för dem, eftersom han var nära Jerusalem och de tänkte sig att Guds kungarike genast skulle träda fram på ett synligt sätt.
Lukas 19:11. Huvudpersonen i denna liknelse är en man av förnäm släkt som for till ett land långt borta för att få kungavärdighet och sedan komma tillbaka. Innan han for iväg kallade han till sig 10 av sina tjänare och gav dem 1 pund, och det motsvarade 100 dagslöner. Och de fick det var att göra affärer med till dess han skulle komma tillbaka. Och när han hade fått sin kungavärdighet kom han tillbaka och krävde redovisning av var och en. 3 omnämns i berättelsen. 2 av dem hade skött sin uppgift och blivit belönade, medan en hade varit passiv och därför förlorade allt. Det är inte för svårt att förstå att mannen av förnäm släkt är Jesus själv och att landet långt borta är himlen. Jesus talar också i klarspråk om att när han kommer tillbaka så är han kung, så att alla kommer att märka det. Lägg också märke till vad de trogna och goda tjänarna får för belöning. Deras belöning är att regera. Jesus berättar sålunda om den första. Då sade kungen: bra, du gode tjänare, eftersom du har varit trogen i det minsta ska du härska över 10 städer. Lukas 19:17. Jesus kom inte som en religiös ledare. Nej, han kom för att samla ihop ett folk till ett kommande, högt påtagligt kungarike här på jorden. Och hans trogna ska härska och regera med honom. Jesus talade också i liknelser om den stora skörden vid tiden för hans återkomst. Och det kan vi läsa om i Matteus 13:39-43. Skördetiden är tidsålderns slut och skördemännen är änglar. Som när ogräset samlas ihop och bränns upp i eld ska det vara vid tidsålderns slut. Människosonen ska sända ut sina änglar och de ska samla ihop och föra bort ur hans kungarike alla som blir andra till fall och lever i laglöshet. Och de ska kasta dem i den brinnande ugnen. Där ska man gråta och skära tänder. Då ska de rättfärdiga lysa som solen i sin faders kungarike. Hör du som har öron att höra med. Matteus 13:39-43. Då ställer sig Roland frågan: har vi verkligen öron att höra med? Ja, det är inte säkert. Jesus berättade också liknelsen om fisknätet i Matteus 13:47-51. Himmelriket är vidare likt en not som kastas i sjön och fångar fisk av alla slag. När den blir full drar man upp den på stranden och sätter sig ner och samlar de goda fiskarna i kärl, men de dåliga kastar man bort. Så ska det vara vid tidsålderns slut. Änglarna ska gå ut och skilja det onda från de rättfärdiga och kasta dem i den brinnande ugnen. Där ska man gråta och skära tänder. Har ni förstått allt detta? Matteus 13:47-51. Och Jesus poängterade kraftigt för sina lärjungar att ända fram till denna tidsålders slut, det vill säga fram till den dag han kommer tillbaka, så kommer kungarikets barn och den ondes barn att leva sida vid sida. De kommer till och med att finnas sida vid sida bland de som anser sig tillhöra Jesus. Men när han kommer tillbaka så sker separationen mellan de som gör faderns vilja och de som inte gör det. Och med tanke på att det i vida kretsar av den karismatiska kristenheten talas mycket om den sista stora skörden som man tror kommer att bli en väckelse som aldrig någonsin har skådats tidigare, så är det tillnyktrande att se att både det onda och det goda skördas.
Troligen överskrider skörden av den ondes barn numerärt vida skörden av kungarikets barn. Många vandrar på den breda vägen, men det är bara få som vinner den smala vägen enligt Jesus egna ord i Matteus 7, 13-14. Och samma budskap om skörden fick Johannes i sin syn på ön Patmos. Och det skrev han ner i Uppenbarelseboken 14, 15-20. En ängel kom ut från templet och ropade med hög röst till människosonen som satt på molnet. Räck ut din skära och skörda. Skördetiden har kommit, till jordens gröda är mogen. Han som satt på molnet räckte då ut sin skära över jorden och jorden skördades. En annan ängel kom ut från templet i himlen. Också han hade en skarp skära. Och en annan ängel som hade makt över elden kom ut från altaret. Han ropade med stark röst till ängeln med den skarpa skäran. Räck ut din skarpa skära och skörda druvklasarna på jordens vinstock. Ty dess druvor är mogna. Och ängeln räckte då ut sin skära över jorden och skördade druvklasarna på jordens vinstock och kastade dem i Guds vredes stora vinpress. Vinpressen trampades utanför staden och blod flöt från pressen som nådde upp till betslen på hästarna på en sträcka av 1600 stadier. Och det motsvarar ungefär 307 kilometer. Uppenbarelseboken 14, 15-20. Och här ser vi båda typerna av skörd, skriver Roland. Dels skörden av Guds barn, markens gröda. Och dels den ondes barn, druvklasarna. Om man ska tolka texten bokstavligt så motsvarar blodet flera miljarder människors blod. Vi vet dessutom att den som trampar Guds vredes vinpress är ryttaren på den vita hästen, kung Jesus själv. Läs Uppenbarelseboken 19:15. Och när Jesus kommer tillbaka som konungarnas konung och herrarnas herre, så gör han inte det som ett gosigt litet lamm, utan som lejonet av Juda. Vi har all anledning att instämma med psalmisten i Psaltaren 2:12. Ge sonen hyllningskyss så att han ej blir vred och ni går under på er väg. Ty snart kan hans vrede upptändas. Saliga är alla som flyr till honom. Kungens eklesia. Jesus introducerade också sitt eget beslutsfattande politiska organ på jorden för sina lärjungar. Det var hans eklesia. Han förberedde dem på den tid då han själv inte längre skulle vara kvar på jorden. Den tid det skulle bli dags för dem att ansvara för kungarikets rådande på jorden. Precis som de flesta städerna i den hellenistiska världen och staden Rom själv hade en eklesia som fattade alla beslut och dömde, så förklarade Jesus att beslutsmakten även i hans rike låg hos hans eklesia. Det finns bara omnämnt två gånger om att Jesus talade om sin eklesia. Och båda gångerna handlade om maktutövning. Första gången var när Petrus hade fått det uppenbarat att Jesus var den smorde kungen, Messias, den levande Gudens son. Och denna uppenbarelse var den fasta grundvalen, alltså klippan, som Jesus maktorgan, eklesian, skulle grundas på. Jesus sa det till Simon Petrus: du är Petrus, och på denna klippa ska jag bygga min eklesia, och dödsriket portar ska inte få makt över den. Jag ska ge dig himmelrikets nycklar. Allt vad du binder på jorden ska vara bundet i himlen och allt vad du löser på jorden ska vara löst i himlen. Matteus 16, 18-19.
Den andra gången Jesus talade om eklesian var i samband med att han talade om att hur man skulle gå vidare. Gå tillväga med en broder som har begått en synd. Om man inte lyssnar på den, de tar upp det med honom eller på honom tillsammans med en eller två andra, så återstår det ett tredje steg enligt Jesus. Och det står om i Matteus 18:17-18. Lyssnar han inte till dem, så säg det till eklesian. Lyssnar han inte heller till eklesian, då ska han vara för dig som en hedning och en publikan. Amen säger jag er. Allt vad ni binder på jorden ska vara bundet i himlen. Och allt vad ni löser på jorden ska vara löst i himlen. Eklesians yttersta makt ligger i att binda eller lösa. Det vill säga i att förbjuda eller tillåta. Vi kan uttrycka det ännu enklare. I att säga nej eller ja. Lägg också märke till att det är jorden som beslutar hur himlen ska agera. Detta på grund av att rådandet på jorden är givet åt människorna. Petrus, lärjungarna och alla andra på den tiden förstod utan problem vad Jesus talade om när han talade om sin eklesia. De bodde i romarriket och de var djupt indragna i den grekiska kultursfären. De visste precis vad folkförsamlingen eller eklesian var för något och vad som förväntades av den. Vi däremot, insvepta i 18 eller 19 sekler religiösa dimmor, tror att eklesian är den gudstjänstfirande organisation vi kallar församlingen eller kyrkan. Någon gång måste poletten ramla ner hos oss. Nämligen det faktum att Jesus inte kom som en religiös ledare utan som en politisk, om man ska använda ett nutida språkbruk. Guds kungarikes eklesia är inte en kristen församling eller kyrka, utan den motsvarar riksdagen. Fast en riksdag där alla medborgare får vara med. Om man ska finna ett lämpligt svenskt ord att översätta eklesia med, så är nog det urgamla vikingaordet ting det bästa. På tinget fick alla fria män vara med och besluta. Till skillnad från riksdagen, där ett fåtal valda representanter sitter och bestämmer. Pröva med att sätta in ordet ting istället för församling när du läser i det nya testamentet. Du kommer att få en helt annan uppfattning om vad det egentligen står. Och du kommer också att förstå varför skriften talar om bara en eklesia, ett ting i varje stad. Det nya förbundet och löftena i det gamla testamentet. Som bekant kallas Bibelns två huvudavdelningar på svenska för det gamla testamentet och det nya testamentet. Ordet testament är ett märkligt ord att använda i sammanhanget. På grekiska kallar man delarna för det gamla och det nya förbundet, vilket är mer relevant. Det gamla förbundet som åsyftas är det mest kända av alla de många förbund som finns i det gamla testamentet. Det är det förbund som Gud slöt med Israels folk på berget Horeb med Mose som medlare mellan Gud och folket. Guds plan var att Israels folk skulle vara hans dyrbara egendom framför alla andra folk. De skulle vara ett kungarike av präster och ett heligt folk. Villkoret, det var att de skulle höra hans röst och hålla hans förbund. Och det står om i andra Mosebok 19:5-6. Folket vågade dock inte ens lyssna till hans röst utan överlät allt sådant till Mose. Dessutom bröt de nästan omedelbart mot förbundets andra bud. Resultatet blev att bara en av Israels 12, eller egentligen 13, stammar behöll prästerskapet. Under nästan 900 år
kämpade Gud med Israels folk för att upprätta sitt kungarike på jorden genom dem. Men de förstod sällan värdet av att helt hålla sig till Herren. Deras mest utmärkande egenskap var deras gensträvighet, eller som folkbibeln översätter ordet, upproriskhet. De valde normalt sett att ansluta sig till det stora upproret, trots att Gud gång på gång sände de sina profeter för att kalla dem till omvändelse. Problemet var att de inte blev förvandlade på insidan. Profeterna utlovade en lösning från Herren på detta problem. Herren skulle upprätta ett nytt förbund med Israel, och det förbundet skulle vara kvalitativt annorlunda. Profeterna profeterade styckeverk, men om man sätter ihop bilden så skulle det nya förbundet kännetecknas av följande. Det är ett evigt förbund. Det kan ni läsa om i Jeremia 32:40 och Jesaja 55:3 och Jesaja 61:8. Det innebär rening från all orenighet och alla avgudar. Hesekiel 36:25. Det innebär Guds förlåtelse för missgärningar och hans bortglömmande av synderna. Jeremia 31:34. Det innebär att alla ska få samma hjärta. Jeremia 32:29. Hesekiel 11:19. Ett hjärta av kött istället för stenhjärtat och en ny ande. Jeremia 32:39. Hesekiel 36:26 och 11:19. Herren ska låta sin ande komma in i människorna, och han ska göra så att de vandrar efter hans stadgar, håller hans lagar och följer dem. Hesekiel 36:27. Guds lag ska vara lagd i människornas inre och skrivna i deras hjärtan. Jeremia 31:33. Och alla ska känna Herren. Jeremia 31:34. Det nya förbundet skulle alltså enligt profeterna innebära total rening och att Guds ande skulle ta sin boning i människor så att alla skulle kunna lära känna Herren Gud. Detta eviga förbund var nödvändigt för att Guds plan med människorna skulle kunna fullbordas. Utan den heliga ande så kan inte Guds kungarike fungera, eftersom inte människorna kan förvandlas utan honom. Profeterna, framförallt Jesaja, talade också om vem som skulle åstadkomma detta förbund med Gud. Här följer några av dessa profetiska ord. Vi börjar med Hesekiel 34:23-24. Jag ska låta en herde uppstå gemensamt för dem alla, och han ska föra dem i bet, nämligen min tjänare, David. Han ska föra dem i bet och vara deras herde. Jag, Herren, ska vara deras Gud, men min tjänare David ska vara förste bland dem. Jag, Herren, har talat. Sedan har vi Jesaja 42:6-7. Jag, Herren, har kallat dig i rättfärdighet. Jag ska hålla dig i handen, jag ska bevara dig och göra dig till ett förbund för folket, till ett ljus för hedna folken, för att du ska öppna blinda ögon och föra fångar ut ur fängelset, ut ur fångenskapen, de som sitter i mörkret. Och Jesaja 49:6-8. Det är för lite för dig, då du är min tjänare, att endast upprätta Jakobs stammar och föra tillbaka det bevarade av Israel. Jag ska sätta dig till ett ljus för hedna folket, för att du ska bli min frälsning in till jordens yttersta gräns. Jag ska bevara dig och göra dig till ett förbund för folket, för att upprätta landet och utskifta de förödda arvslotterna och säga till de fångna, drag ut, och till dem som sitter i mörkret, kom fram.
Precis som Gud talar till oss genom skriften, så talar han till Jesus genom skriften. De här verserna och sammanhangen som de är tagna ifrån hade säkert Jesus levande inom sig. Han visste att det gällde honom själv, så som varande arvtagare till Davids tron. Den som skulle bli det som i det gamla förbundet Israel aldrig blev. Nämligen ett ljus för hedna folken. Lägg märke till profetens ord att Herrens tjänare inte bara ska sluta ett förbund. Han ska bli gjord till ett förbund. Det nya förbundets folk. När Jesus den sista kvällen åt med sina lärjungar så instiftade han det nya förbundet genom att ta en bägare vin efter måltiden och säga: "Denna bägare är det nya förbundet i mitt blod som utgjutits för er." Lukas 22:20. Han betonade också att det han gjorde var en försmak av vad som skulle fullbordas i Guds kungarike när det kommer. Lukas 22:15 18. Låt oss börja med att slå fast att detta förbund, det nya förbundet, slöts av Gud genom Jesus med Israel. Israel är det folk som han allt sedan Abrahams, Isak och Jakobs, alltså Israels dagar, handlar igenom på jorden. Alla de närvarande lärjungarna var israeliter. Jesus hade valt ut 12 lärjungar att på ett speciellt sätt följa honom. Att han utvalde just 12 var högst symboliskt vad han skulle göra för. Hans uppgift var att göra en nystart för mänskligheten och därför också med Israel. Så som Mose och Guds vägnar slöt det gamla förbundet med Israels 12 stammar, så slöt Jesus nu det nya förbundet med Israels 12 stammar, de 12 apostlarna. Han sa det till dem: "Det är ni som har stått vid min sida under mina prövningar och jag överlämnar kungariket till er. Liksom min fader har överlämnat det åt mig. Ni ska få äta och dricka vid mitt bord i mitt kungarike och sitta på troner och döma Israels 12 stammar." Lukas 22, 28-30. En av de 12 ansåg tydligen att 30 silvermynt i handen var bättre än att regera med Messias för evigt. Så han gick miste om allt. Men det var viktigt att de skulle just vara just 12. Så därför blev Matthias senare utvald till att ta Judas Iskariots tomma plats. Och det kan vi läsa om i Apostlagärningarna 1, 15-26. Jesus introducerade ett nytt förbund med ett nytt Israel som var nya skapelser och värdiga den kommande nya tidsåldern. Det är värt att notera betydelsen av namnet Israel. Israel är hopsatt av substantivet El, vilket står för Gud, och verbet Sarar, härska, regera. Israel kan alltså översättas med regera med Gud eller Gud regerar. Det är alltså en sorts synonym för Guds kungarike, Guds styre. Därför är namnet Israel för alltid förknippat med Guds kungarike. Men Guds Israel, som det talas om i Galaterbrevet 6, 15-16, är å andra sidan bara där Gud regerar och människor har blivit nya skapelser. Och det nya förbundets innebörd. Om vi ser tillbaka på det gamla förbundet så finns det klara förklaringar på vad det innebar. Tillsammans med välsignelser och förbannelser. Beroende på om man höll förbundet eller bröt förbundet. Det nya förbundet verkar otydligare för oss. Oftast tänker man bara på det som kallas nattvarden och korsets betydelse.
Det finns dock en lite längre utläggning om dess betydelse, och det är vad Jesus berättade för lärjungarna efter dess instiftande. Och det finns samlat i Johannes evangeliet i kapitel 14-16. I detta tal, efter att Judas Iskariot hade lämnat dem, så beskriver Jesus sin relation med Fadern i förbundstermer. Han betonar att Fadern och han är ett. Jesus går inte sin egen väg, utan han gör allt i sin himmelske faders vilja. Han har hållit Faderns bud och förblir i hans kärlek. Vers 15-10. Just därför att han har gett allt till Fadern, så har Fadern också på förbundsvis gett allt till honom. Därför kan Jesus med full visshet deklarera: allt vad Fadern har är mitt. Johannes 16:15. Jesus gör klart för lärjungarna att förbundet innebär att de ska göra det som han har gjort under sin tid med dem. Det vill säga att demonstrera kungarikets närvaro och leva ett liv format efter kungarikets kultur. Villkoret är att de förblir i honom, den sanna vinstocken. Den sanna vinstocken är dels en bild på att Jesus är det sanna Israel. Israel liknas i det gamla testamentet vid ett flertal tillfällen vid en vinstock eller vingård. Saltaren 80:8-16, Jesaja 5:1-7, Jeremia 12:10-11, Hesekiel 15:1-6 och 19:10-14. Men det är också en bild på att det nya förbundet för Israels folk först och främst är ett förbund med kung Jesus. Som Jesaja profeterade, så har Gud gjort Jesus till ett förbund för folket. Detta förbund har också med sig välsignelser, alltså fruktbärande, om man håller det, och förbannelser, avkapande från folket och nedkastande i den eviga elden, om man bryter det. Jesus visar också vad som gör detta förbund möjligt att hålla. Det är den helige andes kommande. Han ska vara den som ska hjälpa dem på alla sätt och göra så att de har gemensam och kontakt med Fadern och Jesus i himlen. Jesus förbereder dem på att de kommer att bli hatade av världen, men anden ska hjälpa dem i deras invasion av världen. Han kommer att överbevisa världen om synd, rättfärdighet och dom. Jesus ger dem också fullmakt att handla i hans namn, det vill säga som hans representanter. Hans namn är förbundsnamnet som håller vägen till Fadern öppen, så att de kan begära vad som helst och de ska få det. Korset. Andens kommande skulle stå för uppfyllandet av löftena om det nya förbundet när det gällde ett nytt hjärta, en ny ande och förmågan att handla i enlighet med Herrens vilja och förmågan att känna honom. Den andra delen av löftena, som gällde förlåtelse för missgärningarna, utplånande av synderna och total rening från all orenhet och alla avgudar, skulle fullbordas av Jesus på korset. Och det som hände på korset har många dimensioner. Vi ska bara ta upp några här. Vi kan börja med att poängtera att Jesu död på korset primärt gällde det gamla förbundets Israel. Det var med Israel som det nya förbundet skulle slutas, och Jesus var endast sänd till de förlorade fåren av Israels hus. Och det kan vi läsa om i Matteus 15:24. Jesu död på korset var först och främst för att utplåna Israels ackumulerade synder och bringa total förlåtelse för folkets missgärningar. Det tragiska i situationen var att han kom till sitt eget folk, men hans egna tog som helhet inte emot honom. Fast de som tog emot honom
gavs makten att bli Guds söner och döttrar, som vi kan läsa om i Johannes 1:11-12. Jesus, han blev inte dödad för att han var religiös förnyare eller på grund av sin lära. Nej, han blev dödad för att han var arvtagaren till Davids tron, Israels konung. Judarnas religiösa ledare reagerade som vingårdsarbetarna i Jesu liknelse. De som sa det till varandra: här har vi arvtagaren, kom, låt oss döda honom så får vi hans arv. Matteus 21:38. Under förhöret inför stora rådet svarade Jesus överste prästen att de skulle få se människosonen komma på himlens moln, vilket var en deklaration att han var den som skulle regera för evigt i det kungarike som aldrig skulle förstöras. Daniel 7:13-14. Och detta uttalande gjorde överste prästen alldeles vild, för han, liksom de övriga, ville inte ha Jesus som herre och konung. Därför ville de döda honom. Pontus Pilatus, den romerske ståthållaren, lät spika upp ett anslag på korset där det stod: Jesus från Nazaret, judarnas konung. Och överste prästerna, de protesterade mot detta, men Pilatus, han stod på sig. Han var övertygad om Jesus oskuld, och han förstod nog till en del också Jesus uttalande om att hans kungarike inte kom från den här världen, det som är skrivet i Johannes 18:36. Johannes döparen pekade också på Jesus och sa att han var Guds lam som bär bort världens synd. Jesus offerdöd på korset innebar den slutliga domen för den gamla skapelsen, den som hade Adam som ursprung. Profeten Jesaja skrev i Jesaja 53:10: det var Herrens vilja att slå honom och låta honom lida. När du gör hans liv till ett skuldoffer får han se avkomlingar och leva länge, och Herrens vilja ska ha framgång genom honom. Och Jesus blev verkligen genom sin offerdöd Jehovas frälsning in till jordens yttersta gräns, som det står i Jesaja 49:6. För var och en som tog och tar emot honom, oavsett från vilket folk han eller hon härstammar från, de blir Guds barn. Jesus är den andra Adam och är ursprunget till den nya skapelsen. De som tar emot honom som Messias, kungen, är i praktiken hans avkomlingar. De är födda från ovan av Gud och inte av köttets vilja eller av någon mans vilja. Johannes 1:13. Det djupt tragiska var att judarna i Jerusalem ville korsfästa sin konung. Och då Pilatus såg att ingenting hjälpte utan att oväsendet bara ökade, så tog han vatten och tvättade sina händer i folkets åsyn och sa det: jag är oskyldig till denne mans blod. Ni får själva svara för det. Allt folket svarade: hans blod må komma över oss och över våra barn. Matteus 27:24-25. Aldrig någonsin har någon dragit en värre förbannelse över sig än vad folket i Jerusalem gjorde den dagen. Jesus visste vad som skulle ske och kommenterade detta i liknelsen om punden. Dessa mina fiender som inte ville ha mig till kung över sig, för hit dem och hugg ner dem inför mina ögon. Lukas 19:27. Likaså sa han i klartext följande i liknelsen om kungasonens bröllop: då blev kungen vred och skickade ut sina trupper och lät döda mördarna och brände ner deras stad. Matteus 22:7. Vad judarnas ledare och folket i Jerusalem sådde fick de skörda 40 år senare när Jerusalem och templet totalförstördes.
De såg till att romarna förstörde Guds eget levande tempel, nämligen Jesus. Gud såg sedan till att romarna förstörde deras eget tempel. Dessutom var templet i Jerusalem en styggelse i Guds ögon, eftersom Guds närvaro inte längre bodde där och att offren inte längre behövdes. Det andra Exodus. Som vi tidigare varit inne på så var korset också startpunkten för det andra och ett större Exodus. Det var det uttåg som kung Jesus, vår frälsare, gjorde genom döden till det eviga livet. Därmed öppnade han vägen till det eviga livet som varit stängt sedan Adam och Eva förvisades ut ur Edens lustgård. Man kan också säga att Jesus gjorde ett uttåg från den gamla skapelsen in i den nya skapelsen. Denna nya och levande väg öppnades för alla som tar emot korsets verk. Den rättvisa dödsdomen över den gamla skapelsens överträdelser, synd och uppror. Gud använder hela historien som en enda stor bilderbok för oss, kan man säga. Det var naturligt att detta Jesu exodus måste ske på påsken. Eftersom det exodus som skedde på Moses tid skedde på påsken. Ja, det var ju på grund av uttåget från Egypten som Pesach, alltså påsken, instiftades. För att Israels folk skulle undgå den dom som skulle komma över Egypten var varje familj tvungen att slakta ett felfritt lamm och stryka dess blod på båda dörrposterna och övre dörrträet i husen där de befann sig. Och det kan vi läsa om i andra Mosebok 12:3-7. På samma sätt gjorde Jesus blod som rann på korset det är möjligt för hans lärjungar och alla andra överallt i alla tider att undgå den dom som kommer att komma över den gamla skapelsen för dess synd. Det är detta som kallas frälsning, alltså räddning. Var och en som tar emot Jesus som sin Herre och frälsare undgår den kommande domen. Jesus har redan burit konsekvenserna av den domen för honom eller henne. För syndens lön är döden, står det i Romarbrevet 6:23. Korset är steg ett för att komma in i den nya skapelsen. Som det är nödvändigt att vara en del av för att få del av den kommande tidsåldern i Guds kungarike. Det är porten in, men låt oss inte stanna vid porten och beundra den, utan låt oss gå in genom den till fullheten. Andens återkomst. Apostlagärningarna 2:1-4. När pingstdagen kom var de alla församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind. Och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål, men det ord som anden ingav dem. Ja, skriver Roland, den helige andes ankomst på pingstdagen var spektakulär. En ny fas hade inletts i mänsklighetens historia. Det nya förbundets löfte om hjälparens ankomst hade infriats. Plötsligt var vägen till himlen och dessa resurser öppen. Plötsligt hade de närvarande fått möta Gud på ett sätt de aldrig gjort förut. Plötsligt hade de fått göra samma erfarenhet som Jesus gjorde när han döpts av Johannes i Jordan. De hade blivit förvandlade och fyllda av kraft och förmåga som de inte hade haft när de reste sig upp från sina bäddar tidigare på morgonen. De hade blivit nya skapelser.
Guds människor av samma tyd som Jesus, förstlingen av den nya skapelsen. Allt som tidigare verkade omöjligt och farligt var nu möjligt att göra utan fruktan. Jesus hade lovat dem att de skulle få kraft och bli hans vittnen, och vittnade gjorde de minsann. Judar från alla möjliga länder fick höra dem vittna om Guds väldiga gärningar på sina egna språk, och de blev mycket häpna. När Petrus tog till orda och började tala till dem överbevisade anden åhörarna om synd, rättfärdighet och dom på ett sätt som ledde till att omkring 3000 människor lät döpa sig till syndernas förlåtelse. Redan från dag ett verkade den helige ande för att sammankalla ett nytt folk till det kommande kungariket. Hans närvaro i lärjungarna var en försmak på det utlovade eviga livet. Ja, det var mer än så. Hans närvaro var en garanti på att de skulle få ärva det eviga kungariket som hade stått färdigt åt dem sedan Gud inledde sitt skapelseverk. Matteus 25:34. Den underbara plan Gud hade haft i tankarna för det gamla förbundets Israel skulle nu gå i fullbordan för det folk som den heliga ande genom lärjungarna började sammankalla. Det skulle visserligen gå några år innan Petrus och de andra apostlarna skulle inse att planen gällde alla folk och inte bara judarna. Men i slutet av sin levnad så skrev Petrus följande till dem alla och anspelade på andra Mosebok 19:5-6. Ni är ett utvalt släkte, kungar och präster, ett heligt folk, Guds eget folk som ska förkunna hans storverk. Han har kallat er ut från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som förut inte var ett folk är nu Guds folk. Ni som förut inte fann barmhärtighet har funnit barmhärtighet. 1 Petrusbrevet 2:9-10. Guds andes återkomst för att bo i människorna igen gjorde också att apostlarna förstod templets innebörd på ett nytt och djupare sätt. De förstod att Guds boning på jorden hade flyttats från templet av sten till ett nytt tempel av kött och blod. De hade sett detta Guds levande tempel i Jesus och förstod nu att de i och med andens ankomst själva var Guds boningsplats på jorden, precis som Jesus hade utlovat i Johannes 14:23. Genom andens ankomst så inleddes en helt ny epok i historien. Den nya skapelsen hade börjat ersätta den gamla. Gud hade börjat föda människor på nytt från ovan och därmed skapa ett nytt människosläkte. Skapade i likhet med prototypen kung Jesus, den andre Adam. Därmed så avslutar jag del 5. Det var en lång del det här. Det beror på att kapitlen är lite olika långa. Jag har ju 2 kapitel i varje video. Och nästa gång då är vi framme vid video 6 av 7, och då kommer vi prata om det fullskaliga kriget som pågår och namnet som är över alla namn, kung Jesus. Nåd och frid. Thank you.